Hej! Här sitter vi vid den vackra Daxtorpssjön vid Hallaskog. Där vi kommer ha en retreat i vår på temat kärlekens flöde med närvaro och läkning i relationer. Där vi kommer att få 3 dygn där vi landar in i stillhet här i naturen, i meditation, i mindfulnessövning. Men också djupdyker med en del terapeutiska verktyg för att läka relationella aspekter inom oss. Och i våra nära relationer, så att de inre relationerna också speglar ju de yttre. Så att vi går inåt för att kunna gå utåt. Precis. Och om det här låter som någonting som du har lust att utforska tillsammans med oss så är du så varmt välkommen att hänga på.